Rymden är oändlig. Den tar aldrig slut. En del stjärnor bildar mönster som kallas stjärnbilder. Det finns många olika stjärnbilder och de har namn som Stora björn, Vagnen, Vattumannen och Orion. Men det finns också stjärnbilder som heter flygfisken, kameleonten och tukanen. I rymden finns galaxer, samlingar av stjärnor och rymdstoft. Vår galax heter Vintergatan. Där finns vårt eget solsystem. Om du tittar upp mot himlen på kvällen kan du se ett band av stjärnor som ser ut som små, små prickar av ljus. Det är mitten av Vintergatan. Vår planet heter Jorden, eller Tellus, och den är en av åtta planeter som kretsar runt solen i vårt solsystem. Våra grannplaneter heter Mars och Venus.